Vad händer om man fuskar med skatten? Då är det så att om vi upptäcker att du gjort ett fel. Jag undrar om det finns avdrag på deklarationen om man är arbetslös eller arbetssökande. Är det alltid så att Skatteverket räknar rätt? Kan de inte göra fel? Det är faktiskt dyrt med soppan. Varför tar ni så mycket skatt på soppan? Ja, alltså? Det är fruktansvärt. Ja. Men det har att göra med att det sänker ju inkomsten innan vi tar skatt, räknar skatten. Just det, ja. Ja. Nej, men det där var... Det visste inte jag riktigt om. För jag trodde att man betalar... Men Zlatan behöver ju inte några bidrag, kan jag tycka. Nej, absolut. Inte just nu. Han kanske skadar sig. Ja, det är sant. Så säg att personen har en lägenhet. Mm. Och sovrummet, säger vi då, gör man till ett kontor för sitt AB. Kan man inte hyra ut den till sitt eget? Till nästa fråga. Tänkte fråga om jag ligger back och förlorat pengar på aktier 2022. Kan man deklarera dem och i så fall hur?